Hejsan, vi ska sjunga en låt och de sjunger heter Fanns Jo Yasso och låten heter När man är fjortisar och jag gissar det är en musiker. Jag minns när jag var yngre, jag minns det som igår. Man flydde till vägen och kläder eller hår. Man älskade maten, man älskade allt. Man gjorde inte saker som nu är så väl. Men nu när man är 40 så fattar ingenting. Det enda man gör är att klappa runt omkring. Vi har det bra som vi aldrig var. När man är 40 är man underbar. Hänger på frianden alltid så bra. När man är 40 så leker man varje dag. Morsan och tjatar och saker och ting. Men vad man gör är att springa omkring. Jag var full och blev jagen av polis. De blev så sura, vi kallade dem för gris. Jag trodde aldrig att det skulle bli så mycket strul. Men att springa runt och skrika, det här är så kul. Pappa är en singel lilla skilla med jacka. Han är sin röd, han vill dricka. Nu när man är 40 så känns det så bra att vara 40. Jag hänger på frianden alltid så bra. När man är 40 så är man varje dag. Morsan och tjatar om saker och ting. Men vad man gör är att ragga omkring. Jag hänger på frianden alltid så bra. När man är 40 så njuter man varje dag. Morsan och tjatar om saker och ting. Men man gör det och ragga omkring. Okej, det var allt. Men kanske nästa gång när dansen är start. Ja. Hej då!